En av de förmågor som vi tränar på i slöjden är att analysera och värdera arbetsprocesser och resultat med hjälp av slöjdspecifika begrepp. För betyget E så måste du visa att du kan med några slöjdspecifika ord säga något om din arbetsinsats och om hur arbetsinsatsen har påverkat fågelholkens kvalitet. Nu kommer ett exempel på vad som räknas som E. Det här är min fågelholk. Jag har gjort min fågelholk så att en gråsparv ska kunna bo i den. Jag gjorde så att man skulle kunna öppna fågelholken och göra rent den. Jag har inte jobbat så bra på lektionerna. Därför har det tagit lång tid att göra klart min fågelholk. Men jag har fått hjälp av läraren och därför blev resultatet okej. Man kan se att jag har slarvat lite med fågelholken.